Tjo allihopa, jag hoppas ni mår bättre än vad jag mår. Jag är fett sjuk fortfarande. Men det stoppar inte mig från att läsa vad ni har att säga om mig. Eller snarare vad ni har att ladda upp på mig. Idag ska jag kolla på era videor om mig. Holy shit, den här videon kan inte bli bättre, eller hur? Kom igen, jag söker på videor om mig. Det blir den bästa videon på länge. Vad sa du? Sa du hybris? Nej, exakt. All right. Jag måste bara varna om någon vågar säga: Vlad, du har slut på idéer. Ja, det har jag. Så säg inte det. Du säger bara det som är obvious. Nej, men vi ska ha good times idag, säger jag till dig. Aha, glöm inte att likea den här videon. Jag vet inte, skitsamma, vi kollar på videon om mig. Vlad Racer, let's go. Alltså egentligen, det här är ju typ en serie där jag kollade på era kanaler, bara att jag inte har gjort den på typ såhär 2 år. What you say? Nej, vad har vi här? Vi ringer Vlad Racer. Ingen clickbait. Kids lär sig hur man gör YouTube nu för tiden. Ingen clickbait. Vi får se om det inte är något. Tjena allihopa! Mamma kommer inte hålla på mig. Men sen nu ska jag visa lite fina bilder på min kompis. Kan vi börja här? Och sen så har vi en här. Lyssna, jag vill inte se bilder på din kompis, okej? Okay? Vem fan är din kompis? Alltså, du säger att du ringer Vlad Racer och det är ingen clickbait. But you lying! You fucking lie to me. Vet du vem jag är eller? Jag är Vlad Racer. Ringer du mig, då ska du ringa mig. Här. Jo, alltså dagens barn. Vad i helvete? Vi vill se Vlad Racer, okej? Okay? Vill inte se bilder på dina kompisar? Vill du bli en bra YouTuber, ha? Huh? En bra YouTuber, ha? Huh? Clickbait är inte då. Det är bara jag som är sjuk och är trött och jag vill se en video som handlar om mig! Ingen clickbait! Tjus käften! Vadå ingen clickbait? Vad fan är det här? Inte så jävla konstigt att du har 13 prenumeranter. Nu du inte kan hålla din jävla rubrik. Ingen clickbait. Yeah, for sure, säger Matteo. Matteo har mer gärna än dig. Två visningar. Rätt åt dig. Jag ska kunna ta bort mig. Dislike that shit. Fan. Till nästa video. Jag älskar dig jättemycket. För att du hämtar alltid mat åt mig. Ja. Mamma, vet du bitch. Åt när de har sex. Nej. Bitch, lasagna. Bitch, lasagna. T-series ain't nothing but a bitch, lasagna. Bitch, lasagna. Bitch, lasagna. Look at T-series. Och att se hur bra det går och att se att ni tycker om det jag gör. Jag är jävligt rik. kolla vad gullig jag var, Jesper. Kolla vad gullig jag var. Vad är det här? Där. Hey. Okej, den var bra. Vad ska jag säga? Den var bra. I like that. Plus på den. Lyssnar på den varje dag för att överleva dagen. Till nästa video. Sex, droger eller rock and roll? Allt. Mest rock and roll. Jag minns den här. Jag visste att de skulle plocka upp det där. Jag minns det. Jag minns hur de frågade mig. De bara, Vlad, sex, droger, rock and roll. Jag bara, hell yeah, allt. Sen kom jag på, vi bor i Sverige. Jag bara, men mest rock and roll. Sex, droger eller rock and roll? Allt. Mest rock and roll. Fan är det här? En brun såsig söndagskrönika med Vlad Racer och crowdfunding. Aight. Internet och välkommen till kanalen denna söndag. Innan vi hoppar in i krönikan så vill jag gratulera Vlad till andra chansen med en riktigt bra låt. Jag tycker faktiskt du visade att du även är en artist. Bra jobbat Vlad och grattis ifrån oss. Du är en äkta MVP my dude. Alltså han blinkar åt mig så jag tänkte att jag blinkar åt honom också.
Tack så jättemycket, uppskattar det. Tack Maja, du får en like från mig. Hur känns det här? Det känns jättebra. Det har varit så lugn hela. För jag känner liksom, det läskigaste har jag gått igenom igår. Och det är att uppträda inför live-publik. Okay. Så idag var det så här, nice. Vi ska ut på den här scenen, vi ska ha kul och vi ska ge folk en show. Men är man nöjd med andra chansen eller vill man till final? Jag vill ju till final. Men jag tror kanske, förhoppningsvis, att jag kommer gå vidare till final efter andra chansen. Vad tänkte du när de ropade upp ditt namn nyss? Jag blev jätteglad. Alltså, jag trodde, och jag tror på mig. Så jag visste alltid att jag skulle gå vidare. Man hörde det var underbart. Och hur ska du fira det här? Oj. Oj. Ja, visst, ikväll ska du fira, ska jag säga till dig. Hon såg lite förvånad där. Den här kramen, den var sådär. Varför gjorde jag så för? All right! I nästa video, lagning ett FX Keelan Remix. Okej. Bror, vadå remix? Du hade en låt, sen den gick över till min låt. What the fuck är det här? Bra. Okej, okay, jag fattar inte. Kollar jag på YouTube eller är jag på en jävla klubb i Norrköping? Jeffy från Norrköping. Jag ska vara helt ärlig, alltså det där sög. Sorry bror, alltså du. Men fortsätt så där. Någon dag så kanske du blir nästa Avicii, vem vet. Vad har vi här? Det här är min låt på någons kanal. Random Gaming. Jag måste bara. Ser det här ut som gaming? Eller ser det ut som att någon snor min låt och lägger upp på deras kanal för att få visningar? Oh man, that shit! Hittar inte med mig, fattar du? Nej men på riktigt alltså, det här är mina rättigheter, fattar du? Fucking käften, vad fan är det här? Varför så många steg? Va? Jag på... What? Bror, behåll låten alltså, skitsamma. Lycka till dig alltså, ha det bra. Jag kommer aldrig fylla in det här alltså. Till nästa video. Vlad Racer, naken i regnet. Nightcore. Nightcore. Racing. Dags att kicka back. Här är för tidigt för varandra. Någonting är på gång här. Kunde inte vänta. Nej, nej. Låt oss stanna i en feeling. För den här grejen som vi har är healing. Men vad händer ifall man spelar upp den dubbla hastigheten? Ja, till nästa video. Ey, det är ju Kadde News, den bästa nyhetskanalen efter Vlad News. Det är detsamma som är Kadde News. Jag ska prata om Vlad Racer. Ni kollar på Mello, det är bara idag. Sony, han gick vidare till andra chansen. Ja. Ett stort grattis till dig Vlad Racer. Du är grym människa, du är grym på det du gör. Så. Han är bäst. Alltså han är bäst. Han är min soul, vad heter det? Han är min spirit animal. Han är min spirit warrior animal. Kadde, du är min spirit animal warrior. Vad jag försöker säga är att Kadde, du är fett grym och jag älskar dig mannen. Du är bäst, fortsätt med det du gör. Jag kommer göra hjärtat här inne, jag kommer rösta. Jag ringar hela tiden. Hoppas Joakim gör också det, hoppas att jag med. De är bästa pojlare. Jag med Vlad med, och Jocke. Så jag hoppas verkligen att Vlad tar hem det här till finalen. Så jag säger bara, hej då. Han vinner allt. Eller vad tror ni? Jag tror på att han är allt här. Det tror jag. Jag vet det. Låt säga med det. Så. Rösta på Vlad Racer. Glöm inte att jag som har hans Kadde kommer att prenumerera min kanal. Yeah. Det är som nya. Ja! Ja!
Alla går in på Cadde News nu och prenumererar på den här killen. För han är bäst. Och ifall du gidrar med Cadde News. Låt mig tala om för dig vad jag kommer göra med dig. Blood Race spenderar 25 000 kronor. Hallå allesammans och välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi prata om Vlad Racer. Ni vet Vlad Racer som inte skulle vara med i Mello. Men nu ska han vara med i Mello. Ja, det är komplicerat. Det är riktigt komplicerat. Okej. Okay. Bror, det är inte komplicerat. Jag skulle vara i Mello från hela början. Vad snackar du om? Allting började med att Vlad Racer la upp typ på sin Instagram tror jag var. Eller YouTube. Jag kommer inte riktigt ihåg. Reklam om någonting. Alltså jag är inte så insatt i det här. Så varför gör du en video om det? Om du inte är så jävla insatt, varför gör du en video? Gör en video om Spider-Man-spelet då, som du verkar vara mycket mer insatt i. Nej, det är du inte alls det. För det står på ryska plus 50 åpet. Det betyder plus 50 experience. Spelar du det egna jävla spel i alla fall? Är du insatt i någonting, va? Jag tror inte det, för det låter som om du är 11. Vet du vad? Du har innehåll som inte är ditt. Och du snackar om saker som du inte vet någonting om. Vem försöker du vara? Hydra eller? Vad gör du? Gör något vettigt med ditt liv. Youngboy Abbe TV. Ben Mitkus och Vlad Racer snackar skit om mitt namn. Get some help. Mitkus! Kiss! Kiss! All right, det var det för dagens video. Hoppas ni gillar den. Jag är lite sjuk just nu så det är så här, sorry om jag inte kan ge er mer. Men ni får jättegärna lägga upp fler videos som har Vlad Racer i titeln. Jag kommer reagera på dem. Jag ska försöka göra lite oftare. För det är jävligt nice att se vad ni har att säga om mig. Och ja, om någon blev offended av den här videon. Rätt åt er. Gör bättre content. Vi ses i nästa video allihopa. Ha det bäst. Love you. Bye.